Na, nem. És amúgy, hogy munkán állatszik szivágyam, és ezt az amúgy. Yo no te mira. De ir también. Papá, ¿tú estás? Oh, va fint. Yo också. Vi gör de här också. Titta, vilken. Ja, men titta. Har vi ingen krok vi kan hänga upp den på? Då krypa. Topp där upp, vill du hona? Upp, ut, vill du hona? Och nu folk ska sjunga. Älling, jag lämnar samma hjälp. Pepparkakelamm. Pepparkakelamm. Upp med ett och så tre. Går inte till. Älarna, jag har den. Tre. Hattarna, det är bravo. God jul och gott nytt år.